Nära vård och hälsa anordnar sedan 2018 en kvalitet- och patientsäkerhetsutbildning. I mars 2019 fick deltagarna förmånen att tillsammans med Malena Ransch och Malin Sjöberg-Högrell träffa Jason Leitch, som ansvarar för Skottlands kvalitet inom hälso- och sjukvård och socialtjänst. Frågan är, hur har de byggt upp sin organisation kring kvalitet? The motive for building capacity is to create workers, employees, managers, leaders who understand the difference between doing their job to the best of their ability, but also improving their job every day. To create real improvers, you have to treat it seriously. You wouldn't make a cardiologist in 3 days. Why do we think you can make a change agent in 3 days? You need deep understanding of how people behave and how science works. But this work, led by Steve Svensson for IHI, the Institute for Healthcare Improvement, and they published a white paper called High Impact Leadership. And that white paper talks about 5 ways that leaders should behave. And the 5 behaviors are person-centeredness, so putting the patient, the family, the carer in the center of everything we do. Workforce engagement, so going to where the work is and being with the workers and understanding the nature of the work. The third one is relentless focus. I think the hardest. The ability to keep going. The fourth one is transparency and being open. And that means, in my world, that means 2 things. It means being open with the public and sharing the best and the worst with the public, but also with the workforce. So bringing the workforce together so that they share problems, so they don't have problems in isolation. And the 5th behavior is boundarylessness. It's a made up American word, but it means no silos, no boundaries, working across the boundaries. And that those boundaries might be between primary care and secondary care. They might be between ward 5 and ward 6, or they might be between the healthcare system and the housing system, or the social care system, or the alcohol and drug services. And increasingly in Scotland, we're trying to break down those barriers and silos to work with a much broader coalition to make the society better. Jag ser mycket på det här, hur kan vi börja jobba ännu närmare mellan både regionen och kommunerna. Det är många av de exempel som Jason lyfter fram, så är det ju samarbetet mellan olika, och där tror jag att vi verkligen måste försöka komma på nytänk och tänka hur ska vi göra för att bli ännu bättre på det. Förändringsarbetet, det är ju precis som Jason sa, det är inte bara att skicka ut ett brev och så står det på framsidan lycka till med att implementera detta, utan ska man jobba med förändring så måste man ju ha förändring, människor som är utbildade i förändringsarbete, change agents brukar jag kalla det för från mitt gamla liv, och jag tror verkligen att det är någonting vi behöver titta på, hur utbildar vi folk, sen hur det kommer se ut just hos oss, men jag tror att någonting måste vi göra för att verkligen få förändringar på plats och stanna där.